Hej, jag är din nya granne, heter Sara. Hej Sara, jag heter Jonas, trevligt att träffas. Trevligt att träffas, Jonas. Hur länge har du bott här? Jag har bott här i 5 år. Och du? Jag flyttade in förra veckan. Välkommen till huset då. Tack så mycket. Jag gillar trapphuset, det är ljust. Ja, vi har bra ljus och nya fönster. Vad jobbar du med, Jonas? Jag är lärare på en skola i stan. Vad roligt. Vilket ämne undervisar du i? Jag undervisar i matematik och fysik. Det låter svårt, men intressant. Ja, det är kul att hjälpa eleverna. Bor du ensam här i huset? Nej, jag bor med min fru och vår katt. Vad trevligt. Jag har ingen husdjur än. Det kommer kanske senare. Hur är det med grannarna i huset? Alla är snälla och hjälpsamma. Det känns bra. Jag hoppas att jag också kan lära känna dem. Det gör du säkert snart. Hur är det med huset? Någon speciell historia? Det byggdes på 60-talet och har renoverats mycket. Jag märkte att trappan är ganska bred. Ja, det gör det lätt att bära möbler. Har du några tips för nya som bor här? Ja, prova pizzerian på hörnet, den är god. Tack! Jag älskar pizza. Bra, då måste vi gå dit någon gång. Det skulle vara roligt. Hur ofta träffas grannarna? Vi har ibland små fester i trapphuset. Det låter roligt och mysigt. Ja, det är ett bra sätt att lära känna varandra. Jag hoppas att jag kan vara med nästa gång. Det hoppas jag också. Vad gör du på fritiden, Jonas? Jag gillar att cykla och läsa böcker. Jag tycker också om att läsa, speciellt romaner. Har du någon favoritförfattare? Jag gillar Astrid Lindgren mycket. En klassiker. Jag läste hennes böcker som barn. Vad har du för intressen annars? Jag lagar ofta mat och gillar att promenera. Jag älskar att laga mat också. Vi borde laga mat tillsammans någon gång. Det vore roligt, Jonas. Hur är det att bo i Göteborg? Jag tycker det är en fin stad med mycket att göra. Jag kommer från Umeå, men gillar Göteborg redan. Det är många som flyttar hit för jobbet. Ja, det finns många möjligheter. Hur trivs du i din nya lägenhet? Jag trivs bra. Den är ljus och rymlig. Bra. Det är viktigt att känna sig hemma. Ja, det gör jag redan. Har du några tips på bra affärer nära? Ja, det finns en bra mataffär på andra sidan gatan. Perfekt, det är nära och bekvämt. Och apoteket ligger också nära. Det är skönt att veta. Ser du ofta någon i trappan? Ja, en äldre dam på 3:e våningen. Jag har inte träffat henne än. Hon är snäll och pratar gärna. Jag ska hälsa nästa gång. Bra idé. Jonas, har du en liten ärr på kinden? Ja, det har jag. Det är en gammal skada. Det syns knappt, men jag märkte det. Det är okej, många frågar om det. Jag tycker det ger dig karaktär. Tack, det är snällt sagt. Hur ofta använder du trappan? Jag använder den varje dag, det är bra träning. Ja, jag försöker också ta trappan istället för hissen. Bra val för hälsan. Tack för pratstunden, Jonas. Tack själv Sara, vi ses snart igen. Ja, ha en bra dag. Detsamma, hej då.